Hejsan hej, Jan Janne Höjer, din gitarrcoach och vägvisare i den sexsträngade djungeln. Har du stämt gitarren? Jättebra. Ska vi repetera? En arg drake gav bort eld. Och sen tidigare så kanske ni vet att vi i kursverksamheten använder den här gitarr. Tuna app. Det här är ju en Android, men det finns säkert till på iPhones också. Jättebra grej. Och idag tänkte jag då fortsätta lite om prata om barriär. Det första som du märker när du börjar öva på barriärkord är att det är fysiskt påfrestande för fingrarna. Man behöver träna upp musklerna i handen och fingrarna för att få ett klart ljud som inte låter allt för dämpat. Här kommer en liten övning som förhoppningsvis kommer du att märka att tonerna låter klarare, och till slut kommer du inte alls att behöva trycka lika hårt som du behövde i början. Det handlar om muskelminnen. Första steget mot en klarare ton. Det är att ha ett bra grepp om gitarrhalsen. Tummen ska vara bakom halsen. Den ska alltså inte sticka upp ovanför sådär. Då får du ont och börjar krampa. Och för att göra den här övningen så behöver du ha koll på dur och moll. Vi kör E-greppet. E. Det känner du igen. Jag behöver inte repetera hur man tar ett E-dur. För att få ett E-moll så släpper du bara pekfingret. Trycker ner både band 2 på D-sträng, sträng 4, och band 2 på A-sträng, sträng 5. Och då låter det lite sådär sorgligt. Och det är liksom lite meningen med moll. Men det behöver ju inte betyda att man är ledsen. Okej. Vi börjar med ett F som jag har gått igenom tidigare. Och sen så tar vi och växlar mellan duret, släpper långfingret så det blir ett moll på alla band hela vägen upp hit. Och det gör man just för att öva in muskelminnet och få handen att slappna av lite. Och du sätter ett tempo som du trivs med. Vi kan ta det här långsamt. 1, 2, 3, 4. F-dur. 2, 3, 4. F-moll. Så drar vi upp ett band så blir det fiss. Fiss-dur. 2, 3. Då tar vi fiss-moll. Band 3 blir ett G, 3, 4 G-moll, 2, 3, ett band till, band 4, har vi giss, giss-moll, tar vi upp till band 5, A, släpper så blir det A-moll. Tar vi ett band till, A-is. Släpper långfinger, moll. Tar vi upp band 7, blir det B. Släpper, blir det B-moll. Band 8, C. Släpper det lång. Har vi fått C-moll. Sen som jag sagt, när det börjar komma högre upp än band 8, så i vilket fall på en nylonsträngad gitarr, så låter det inte bra. Så därför lär man sig att spela i A-grepp. Och det ska jag strax gå igenom. Först kan du öva på det här, och sen när du har kommit upp till exempel om du spelar på stålsträngad eller elgitarr, då kan du ju köra hela vägen upp så långt du kan. Band 12 brukar det då vara sista. Och så kör du hela vägen ner också.
dur, moll, dur, moll, dur, moll, dur, moll, dur, moll. Och som sagt, det kommer att göra lite ont i början. Men repetera och repetera. Att det blir pauser ibland, det är ju ofrånkomligt att du kan inte fixar att hålla tempo och takt. Men det ska man inte vara elak mot sig själv. Man ska tillåta misstag, det är utav dem man lär sig. Tjingeling, öva på!